Tjena Marcus Nyman och välkomna till en ny video. Den här videon kommer vara en liten speciell video för att jag kommer låta er göra arbetet den här gången. Eller jag kommer också göra en lite arbete. Men det jag hade planerat tänkt att göra är att jag hade tänkt göra en custom map med hjälp av er. Ni kommer få bygga alla banor och så kommer jag sätta ihop alla banor. Så ni kanske kommer ihåg lite att jag hade en serie förr i tiden som heter Multiplex. Den banan, skaparna av den banan hade gjort en korg i princip och så fick folk bygga banor i det här. Och sen beroende på vad folk hade byggt så la han in det i kategorier som äventyr, liksom parkour, pussel och så vidare. Och så skulle man klara alla de här och när du hade klarat alla så kom du vidare i mappen och lyckades komma till svårare delar i princip. Jag hade tänkt göra samma sak, fast nu när structure blocks finns så kommer jag göra det via structure blocks. Det kommer göra allting så himla mycket lättare. Och ja, det är helt enkelt, jag vill att vi tillsammans bygger en custom map. Jag kommer bygga systemet, ni kommer bygga själva mappen. Och så det kommer fungera är att om ni inte vet hur den andra fungerar så kommer jag gå igenom hela grejen. Det här är en box som jag har byggt i Minecraft. Och den här boxen är vad ni ska bygga inuti. Så ni kommer få välja en av de här tre ingångarna, en av de där tre utgångarna och sen bygga en bana innanför den här boxen. Ni ska inte ta bort någonting som finns här just nu. Ni ska inte ta bort något. Så det här är inte golvet av eran box. Där är golvet av eran box. Så ni får inte ta bort det här golvet och byta ut det till någon annan golv och så vidare. Och ni får inte ta bort den här och byta ut någon annan vägg. För att om jag tar ett block här, vill säga att jag vill ha den här som golv, då är det här den ska läggas. Och vill jag ha den som vägg så är det där den ska läggas. Så kommer det bli i slutändan. Men om ni inte vill behöva bry er om detta så har jag gjort en liten template-grej här. Så jag kommer gå igenom exakt hur ni kommer behöva gå igenom för att bygga den här grejen. Kolla på hela videon om ni är intresserade av att göra detta och hjälpa till. För att det är så många som inte kollar på hela videon. Och ni vet inte vad ni ska skicka någonstans. Ni vet inte hur man gör. Ni vet inte liksom vad ni ska göra. Så kolla på hela videon så kommer ni få svar på allt det. Så hetsa inte för mycket. Kolla på hela videon innan ni gör någonting. Och så kommer ni få svaren till alla de där frågorna helt enkelt. Så, ni har massor olika block här uppe med massor olika färger och så vidare. Det här har jag gjort bara för att göra det så lätt som möjligt för er. Så om ni hade tänkt att men shit, jag orkar inte bygga hela den här väggen, det är skitmassa, då kan du klicka på en knapp här istället och välja en vägg. Och så kommer den bygga den väggen åt dig. Och den kommer göra en ihålig, så du kommer ha plats att bygga inuti helt enkelt. Så det första vi gör är att vi väljer ett block här. Och du behöver inte välja en av de här. Det här har jag bara lagt upp för att det är mest användbara blocken, typ alla färger i betong så att det inte kan brinna. Och sen i princip ja, bara lite standardblock som finns. Men ni är inte limited till de här blocken. Ni får använda vilket block som helst. Jag kan visa hur man gör det. Så vi kan ta ett exempel här borta då. Om ni vill ha ett block som inte finns med på den här, vi låter oss säga bedrock. Lättare sättet att göra det på är att du lägger ut blocket. Du tar, klickar på F3 så du får upp den här menyn. Och här inne så tar du och kollar här i hörnet. Där står det Minecraft : bedrock. Det betyder att det här blocket har ID av Minecraft bedrock. Vilket betyder att ni går in i command-blocket här nere. Byter ut den här raden till Minecraft : bedrock. Det är allting ni behöver göra. Har ni ett block som till exempel, låt oss säga trä, nu finns det redan här, men om ni har, om vi säger att ni har trä här, nu vill ha det här. Nu står det Minecraft planks och det står det för alla träplankor. Så vad ska vi göra då? Och står det variant acacia trä, jag vet inte hur man säger det. Men när det står en variant, då betyder det att det är metadata. Så helt enkelt, låt oss ta och kolla i det här command-blocket. Då har de skrivit Minecraft planks 4. Den efter här, fyran, den är metadata. Så vill du ha plankor nummer 5 så ska du skriva 4 för att den börjar på 0. Så alla de här plankorna har exakt samma ID men de har annorlunda metadata i slutet. Så är det något block som ni vet har en variant här på sidan, då vet ni att ni ska byta den sista siffran här. Och det är bara att testa tills det fungerar helt enkelt. Testa olika siffror tills det fungerar helt enkelt. Så kan ni välja att få en grund. Så i mitt fall så kommer jag ta och välja is för att det är väldigt fint. Så jag tog och valde is. Det betyder att jag kan börja med min bana just nu. Men det finns också ett option till och det är öppna taket. Så det är väldigt mörkt här inne just nu. Som ni antagligen lär
kunna tänka. Just nu är det lite buggljus här också. När man ska spana in så mycket block så buggar jag ljuset ganska mycket. Men man kan klicka på den här för att öppna taket helt enkelt. Så vi kan ha upp ett tak. Och jag rekommenderar att ha det om ni vill ha solljus in. För att ja, det kommer bli väldigt mörkt där inne annars. Sen den sista här är att ta bort alla väggar. Och den tar bara bort allt. Så det är om ni vill inte ha väggar eller så vidare. Jag skulle rekommendera att även om ni får använda alla block, så rekommenderar jag att inte använda kanske glas på alla banor ni gör. Ni får göra fler än en bana. Men glas kanske inte är det bästa att ha, för att man tänk på att man kommer se igenom till andra boxar. Och det kanske inte är finaste vyn. Det kanske är en fin vy när det bara är en box här när ni bygger det. Men tänk på att det kommer ligga boxar runt omkring. Så det kanske inte kommer bli fint i slutändan. Men vi vill ha is, vi vill ha upp ett tak. Och nu vill vi välja en ingång. Så att här står det helt enkelt ingångar, välj en av dessa tre. Så en av de här tre ingångarna får ni använda. Och när ni har valt er av en, jag kan välja den här, den vänstra, så då tar ni bara bort det här. Och en enda regel som vi har här är att ni får bara använda en ingång. Och ni får bara också ta och använda den här sizen på ingången. För att vägen in kommer se ut på det här sättet. Så var beredd på att det kommer vara en sån här stor öppning där ingången är. Bara så att ni vet det. Här inne kan ni bygga vad som helst. Och sen till slut då så kommer ni behöva välja en utgång också. Så gå till andra sidan hit. Välj en av dessa tre utgångar. Jag väljer den vänstra igen åt mitt håll här. Bara för att det ska vara så långt ifrån ingången som möjligt. Sådär. Och nu helt enkelt får ni bygga en bana här inne. Man ska ta sig från den ingången till den utgången. Hur ni gör det är helt upp till er. Men en sak att tänka på är att tänk att det här är ett closed space som kommer ligga i ett större space. Så låt oss säga väder kommer kanske vara lite svårt att lägga in, för att det betyder att det kommer regna på alla banor samtidigt och det kanske förstör vissa banor. Så ta inte med väder i det. En annan sak som är om ni har typ command blocks som behöver typ scoreboards. Ni får gärna använda det, men tänk på att scoreboardsen måste sättas i ett command block inuti banan. Den kommer inte finnas med när ni väl skickar det här structureblocket till mig. Det finns säkert flera saker som jag inte nämnt nu som jag kanske inte ens tänkt på. Men försök tänka på det själv när ni väl sitter och bygger banan. Att kommer detta gå när vi har 100 sådana här banor bredvid varandra? Och alla de kommer behöva ha samma samma situationer i princip. Samma väder, samma game modes och så vidare. Så låt oss säga att ni har byggt en map här. Ni har byggt från här till andra sidan mappen så att ni kan ta er hela vägen. En sak jag borde också säga är att försök hålla svårighetsgraden på medium. Jag vill inte att det ska vara för lätt, men jag vill inte heller att det ska vara för svårt. Jag ska kunna klara banan. Så försök jämföra det med hur jag hade klarat det. Om ni har kollat mina videos så vet ni nog ungefär min skill på custom maps. Jag skulle sagt att jag är lite above average. Så jag måste ändå klara banan för att det ska vara liksom godkänt helt enkelt. För klarar inte banan, då vet jag inte ifall det ens fungerar i princip. Så ja, så måste det vara. Men låt oss säga att vi har byggt den här banan. Det är väldigt fult det här nu. Jag rekommenderar definitivt att bygga mycket bättre än så här. Men låt oss säga att nu kan man ta sig från starten till finish. Och ni är glada med vad ni har gjort helt enkelt. Då är det en kista här uppe. Den här får ni inte ta bort. Den är väldigt viktig att den är kvar. Den är väldigt, väldigt viktig. Ni kommer bli diskvalificerade om ni inte har kvar den helt enkelt. Om ni råkar ta bort den så finns det en kista här uppe som är till för backup. Då kan ni ta och skapa en kista i det hörnet igen och ta en bok härifrån och fylla i den och lägga i den i den istället. Så vad är det här i? Det är en bok här i. Och den här boken ska ni fylla i. Så vad som kommer stå i den här boken står namn som du vill visa eller som du vill ska visas vid banan. Jag kommer sätta en skylt innan varje bana med ert namn och kanske er YouTube-kanal ifall ni vill ha med det. Man kan skriva in fler om det var fler som jobbar på banan. Ni behöver inte jobba på det här själv. Ni kan öppna den här banan till LAN och så vidare. Jobba med era vänner och så vidare. Absolut. Go wild helt enkelt. Det är det som är meningen lite, att ni ska försöka vara så kreativa som möjligt med detta. Det skriver ni in här, jag tänker att det är bara att skriva här. I mitt fall hade det varit stamp site och jag hade kunnat skriva ett enter och skriva http och så min YouTube-kanal också. www.youtube.com/user/stamp site typ. Ungefär, jag är inte helt säker på om det är så, men ungefär så hade ni kunnat skriva det.
Sen efter det så går ni till nästa sida och säger, är det något speciellt jag behöver veta om banan? Det här vill jag veta ifall det är någonting gömt. Är det några easter eggs på banan så vill jag veta det. Och ifall det är någonting viktigt jag behöver veta. Typ, låt oss säga att det kanske är en bugg som ni tror inte jag vet om. Till exempel att man kan krypa med Elytras, det kanske inte alla vet om. Skriv det här. För att om det är en sån bugg som folk behöver veta, då kan det hända att jag modifierar en bana lite grann med instruktioner över hur man gör, på grund av att alla kanske inte vet hur man gör den buggen helt enkelt. Så försök ta det i åtanke, vad det är som speciellt här. Är det jättemycket redstone-maskiner i bakgrunden, säg till. Är det jättemycket monster som ploppar ut i dispensers, säg till. Så jag vet vad jag ska kunna respawna ifall det kommer en reset helt enkelt. Nästa sida är, vad är det för svårighetsgrad på banan? Det här är mestadels för att om ni sätter easy på banan, eller liksom att den är lätt och jag tycker den är skitsvår, då undrar jag lite, har jag gjort fel? Och då kanske jag ska försöka leta efter en annan väg som är lättare. För det kan ändå att jag själv hittar buggar i banan, och då kan jag ta och fixa till det innan jag ger ut det. Och sista är också lite på det sättet att beskriv hur man klarar banan. Detta är så att jag får en vägbeskrivelse att liksom, du klarar den på det här sättet. Så att om jag klarar den på ett annat sätt, då kan jag i så fall patcha banan eller fixa till det lilla problemet så att man kan klara det på det andra sättet. För det kan hända att jag märker någonting som ni kanske inte märkte, och då kan jag ta patcha det sista istället. Det står här. Detta är bara så jag vet hur man klarar banan på rätt sätt liksom. Och sen efter det så är det klart. Glöm inte att klicka spara i structure-blocket under plattformen, och ta inte bort denna kistan. Ta inte bort denna kistan på något sätt. Skicka sedan in box structure-filen. Jag vill bara ha structure-filen. Jag vill inte ha en världsfil. Skickar ni in världsfilen så är det diskvalificerat direkt. Jag kommer köra lite krav här. För att ni måste skicka in structure-filen specifikt till Minecraft, eller marcus@90gq.se, inte Minecraft. marcus@90gq.se, inte till min kontaktmail, inte till Twitter, inte till någon konstig länk i beskrivningen, utan till marcus@90gq.se kommer bara det kvalificeras från. Och det är därför ni borde kolla igenom hela den här videon också, så att ni vet det, för jag har skapat en ny för detta. Okej, okay, så hur använder man structure-blocket? Så när jag har fixat den här, tar ni och lägger in den här boken igen. Det är väldigt viktigt att ni lägger in den igen. Har ni inte lagt in den igen, då diskvalificeras det också, för att då vet jag inte hur det är i princip. Sen tar ni och åker ner till underplattformen, och det var det den boken sa. Det finns structure-blocks i varje hörn av plattformen. Alla leder till samma sak, så det enda ni behöver göra är att gå in i structure-blocket och klicka på spara här i hörnet. Spara med stora bokstäver. Inte spara med små bokstäver. Ni måste klicka på spara med stora bokstäver. Det är väldigt viktigt. Och när ni klickar på den, då kommer ni få en fil i eran världsfil. Så när man går in i eran värld, så kommer det finnas en mapp med structures. Och där i kommer det finnas en fil som heter box. Den boxfilen ska ni skicka till mig. För det är den som har sparat hela eran värld här inne. Så att jag får den helt enkelt. Och anledningen varför den kistan är här innanför är bara för att den är innanför boxen helt enkelt. För att då skickas den här med till mig. Ingenting annat skickas med till mig. Det här är bara för lite latmans göra, om ni inte orkar göra väggar och så vidare. Men den här boxen är väldigt viktig. Så, och nu kommer jag gå igenom en liten guide över hur man hittar den här filen, vart den ligger någonstans helt enkelt. Okej, så absolut lättaste sättet att hitta mappen där din save ligger och vart den här boxen ligger, det är att gå in på alternativ, gå in på resurspaket, klicka öppna resurspaketmappen. Här får ni upp en mapp över era resurspaket i princip. Det ni kan göra då är att ni klickar antingen upp eller klickar här uppe bak. Jag vet inte riktigt hur man gör det på Mac, så jag är ledsen för det, men om ni kan säkert hitta det här på Mac också på något lätt sätt. Ni klickar på Minecraft-mappen här. Gå in på Saves-mappen istället. Och här inne finns alla era sparfiler. Just i mitt fall så är det de här. Vilket är lite udda. My Life Minecraft, ny mapp. Och lite custom maps typ som har råkat ligga kvar. Jag är inte så himla noga med att sortera dem här. Men den här filen som ni behöver gå in på är custom map box. Så den här har jag döpt till Custom Map Box. Det är den ni letar efter. Den går ni in på. Och här inne så finns det en mapp som heter Structures. Inne i Structure-mappen,
Där är den filen ni ska skicka med. Den heter box.nbt. Den är det ni ska skicka till mig. Så inte, ni ska inte skicka hela den här mappen. Ni ska skicka den filen endast. Och samma sak gäller också när ni vill ta och installera den här grejen. Jag tar detta sist bara för att folk inte ska, för folk ska kolla igenom videon helt enkelt innan de får tillgång till mappen. Men mappen går och laddar ner i beskrivningen. Och så ni installerar den, om ni inte vet det, är precis på samma sätt. Ni går in på alternativ, går in på resurspaket, öppnar resurspaketmappen. Då kommer ni in på resurspaket, självklart. Så ni går bak ett steg, går in på saves och lägger in den här. Så här är mappen, här ska den ligga. Och helt enkelt i den så kommer structure-filen finnas sen. När ni väl har gjort det, då kommer ni självklart få den mappen på enspelarläge. Och där kommer den ligga, och jag vet att den är en jätteful bild, men skitsamma. Och då är det bara att gå in på den, och så kommer ni få fram en tom sån här mall helt enkelt. Så, jag tror det där var allt. Jag hoppas inte jag har misslyckats med att säga någonting nu. Jag kan säga en sak, att det här är första gången jag gör någonting sånt här. Så det kan hända att jag har glömt några viktiga detaljer eller så vidare angående hur man bygger banor. Och det är därför jag vill att ni ska tänka efter. Kommer detta fungera i en bana med 100 av dessa? Tänk bara den situationen. Och tänk om eran funktion i eran box fungerar tillsammans med andra boxar i samma värld. Men förutom det så vill jag bara säga tack så mycket för att ni är med på detta. Och så helt enkelt får vi se om en till två till tre. Jag vet inte hur lång tid det kommer ta att bygga den här mappen. Men jag kan komma upp med uppdateringsvideos om hur långt jag har kommit och så vidare. Och så kommer jag ta och sätta ihop alla de här och antagligen kategorisera alla boxar och lägga dem rätt och göra en map av det helt enkelt. Och det kommer vara kul att testa, så ja, vi får se hur det går helt enkelt. Om ni gillar den här videon så får ni gärna ta tummen upp den. Om ni inte gillar den så får ni gärna ta tummen ner den. Och så får ni gärna skriva i kommentarerna vad ni tycker om idén och ja, om ni är hype på det eller inte helt enkelt. Så hörs med nästa gång. Länken finns i beskrivningen till världsfilen som ni behöver för att få den här mallen. Ni ska skicka box.nbt-filen till mig på en ny mail som jag har gjort som heter marcus@90eq.se. Inte till kontaktmailen, inte till Twitter, inte till kommentarerna. Ni ska skicka det till den, inte någonting annat. Okej, så jag tror jag har fått ut all information nu. Så tack så mycket för att ni kollade. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då.